Kuva semester! Missa on vielä saakka teihän! Wow! Hyys! Joo! Respect! Welcome, bro! Yeah. Vi har en sån regel här på avdelningen. Oh yes, Finland. Regel överallt. Det tvättar oss i kallt vatten och vi har inte ens fått morgonkaffe ännu. Fabbo Tova, skulle Sovi kunna sova några timmar här? Här? Men snart börjar ni säkert framställa två harmeskor av åldringar som nazina i tid. Det är första dagen på jobb efter en veckas ledig och jag är en helt... Tycker du detta är hemskt? Jag kan inte vara på alla platser samtidigt, jag räcker bara inte till. Är mitt liv bara ett enda stort misstag? Det är alltihop bara någon sorts inbildning och självbedrägeri. Finns det något i mitt liv som är sant? Mycket måste en människa uthärda. När har man rätt att ge upp? Lev det som det skulle, det är mitt liv.